Hej allihopa och välkomna till Lördagsgodis, den svenska programserien för alla som älskar spel, och det är jag som är Siffer. Och jag tänkte ju då i det här avsnittet att vi ska kolla lite närmare på SVTOR. Vi kommer inte göra det idag, vi kommer faktiskt ta det troligtvis imorgon eller någon annan dag framöver nu och gå in lite djupare på SVTOR-biten och PvP. Känns inte riktigt som jag har tid just nu, tyvärr. Det har varit väldigt mycket i veckan, det har varit mycket med StarCraft-turneringen, King of the Hill, och jag ägnar ganska mycket tid åt att filma just det. Och det kommer även gå upp ett klipp då idag då på en av matcherna som har spelats, för jag ligger lite efter, måste få klart dem för att kunna driva det vidare och så vidare. Och det är nämligen så här då att det jag tänker titta på just i SVTOR är PvP-biten. Och det kommer ta lite tid, för vi kommer börja prata PvP och vi kommer prata om ändringar som har hänt just nu i spelet och vad det kommer innebära för spelet. Och även vad det har inneburit för spelet hittills. Några av ändringarna har varit väldigt, vad ska man säga, inte varit så bra för spelet egentligen, PvP-biten just. De har förändrat PvP:n, den har blivit lite obalanserad måste jag säga mot vad jag såg innan, vilket jag är lite besviken över. Jag ska ta upp de frågorna och förklara varför och hur jag ser på PvP:n idag och vad de borde göra istället mot vad det är de har gjort just nu då. Det finns väldigt mycket att kolla på just när det kommer på den PvP-biten. Och sen tänkte jag även i nästa program att vi ska gå in och kolla på en spec. Egentligen två specs utav en klass, och det är PowerTech. Vi ska kolla lite på hur man kan tanka på två olika sätt i PvP och vad det finns för och nackdelar med att tanka på de visen. Något som jag spelar just nu då. Sen tänkte jag att vi ska gå vidare med PvP-dagboken och så ska vi kolla på nästa klass, vilket är Juggernaut. Och vi ska även kolla på den, hur man kan då tanka på två olika sätt och så vidare. Och jag tänkte sen ska vi då självklart gå in på andra klasser också, kanske lite DPS. Och sen kan vi även gå in och kolla lite healer och supportklasserna. Jag tror det kan bli ganska intressant att köra lite PvP-videos just nu. Jag vill att PvP ska bli större i det här spelet. Jag vill att PvP ska bli gångbar. Jag vill att PvP ska bli rolig igen i just SVTOR. Så egentligen så gör jag så här nu då. Det här blir ett litet kort program. Och jag tänkte inte så mycket att vi ska titta vidare på just då spel idag. Men det kommer komma, som sagt, håll ögonen öppna. Det här är då Lördagsgodis, men sen kommer vi få göra ett nytt program egentligen då jag går lite djupare in på de här grejerna, är lite mer förberedd, har lite mer tid. För jag vill inte göra ett halvdant program. Det blir inte så bra, det är bättre att gå in då och faktiskt göra ett seriöst bra program som blir lite längre och där vi faktiskt pratar om de här delarna och kan även visa och ge exempel på hur man kan spela sin klass och så vidare då. Det första vi går in och tittar på då är PowerTech, två olika specs. Och sen kommer vi även prata om bolstern, vi kommer prata om PvP, vi kommer prata om de problemen som finns i PvP just nu och varför de problemen existerar just nu. Så på återseende får jag säga och önska er alla just nu en trevlig helg. Siffer out.